uppge 14 i diagnos 1. Skriv 7-10 med basen 3. 7-10. Så 7-10 i basen 3. Så har vi den här, måste vi ha 3 och sen 3 upp till 2. Det går inte, så vi måste ha bara 3. Så har vi 3 upp till 1 och därmed 3 upp till 0. Och det placerar med någonting där. Så om vi har 2 där då, så har vi, det här är 6 redan, så har vi 1 där. 10. Där är vi intresserade med de 2. Så får vi 21. Nej, 7 den här. Vad blir det? 3. Förlåt. Jag ska sudda. Det var jag som slarvade lite. 3. Så 21. 3.